Black Panther och cast Tori Isborn kan vinna stort på årets Oscarsgala. I synnerhet skådespelaren Bradley Cooper ligger bra till med nomineringar i kategorierna bästa manliga huvudroll och bästa film för regidebuten av Tori Isborn. Den 24 februari är det dags för årets Oscarsgala. På tisdagen kom nomineringarna, och en handfull filmer sticker ut med extra många vinstchanser. Däribland succéfilmerna Black Panther och cast Tori Isborn. Regissören Ryan Cooglers superhjältefilm Black Panther har hyllats stort sedan premiären i januari förra året. Filmen, med bland andra skådespelarna Chadwick Boseman, Michael B. Jordan och Lupita Nyong'o i rollerna, har chans till 7 Oscarsstatyetter. Black Panther är nominerad i kategorierna bästa film, bästa originalmusik, bästa kostym, bästa ljudredigering, bästa originalsång, bästa produktionsdesign och bästa ljudmix. Det innebär att svenska kompositören Ludwig Göransson, som gjort soundtracket till filmen, kan vinna en Oscar. Oscarsgalan 2019, Bradley Coopers chans till vinstregn. Skådespelaren Bradley Coopers regidebut av Tori Isborn kan också slå storslam. Det romantiska dramat med Bradley Cooper och Lady Gaga i huvudrollerna kammar hem 8 nomineringar. Däribland kategorin bästa kvinnliga huvudroll, vilket innebär att artisten Lady Gaga gör huvudrollsdebut på filmduken med bravur. Bradley Cooper själv är inte sämre. Amerikanen nomineras i kategorin bästa manliga huvudroll, samtidigt som dramat lyckas kvala in på en av galans tyngsta kategorier bästa film. Tori Isborn har även chans i kategorierna bästa ljudmix, bästa manus efter förlaga, bästa foto, bästa originalsång och bästa manliga biroll.